Då tar vi nästa steg. Då är blixtlåset på plats och sömmen sydd. Nu ska vi sätta på det som ska vara sidorna på necessären. Och då har vi de här små bitarna som vi ska till från början. Och de ska på sin plats. Man lägger dem räta mot räta på det här området på kanten. Och de kommer då hamna exakt där. Är det för stor skillnad där så kommer det inte att stämma sen. Så se till att det måttet, för använder man inte rätt blixtlåsbredd så blir det här smalare och då måste man ändra och tänka själv. Alltså är det mycket enklare att använda Bajanis blixtlås från början. Man lägger på den räta mot räta. Själva biten ska ligga inåt. Syr en söm 1/4 inch in. Blixtlåset är kvar fortfarande. Det som sticker ut. Tänk på att det är en liten bit kvar där. Och har man metallgrejen, sy inte i den. Sy söm. Gjort det så ska vi sätta på binding på den. Och på, från blixtlåssidan då. Viker man den här lilla biten som vi hade från början. Man ska till, som är till foderbitarna. Syr på den, viker den, syr på den 1/4 inch in. Det vill säga i samma söm som vi sydde fast på andra sidan. När vi har gjort det så ska vi ha bort blixtlåset. Och då skulle jag ha haft en sax. Klipper bort så den inte är kvar. När vi har gjort det, den är på, så viker man ut den och viker över bindingen. Så den ska inte vikas runt och in utan bara vika ner den. Och sen ska här då sys en söm i kanten. Så, då har vi en sida färdig. Då har vi den andra kvar. Man gör likadant. Det man ska tänka på här är kläppen, att den ska vara inne i, för annars är det svårt att öppna den. Man lägger på biten så att man får det mitt på och att det ligger i kanten, precis som på andra sidan. Och syr sömmen, syr på bindingen på baksidan. Och syr ner den, precis som på andra sidan. Då har vi den biten färdig. Sen på ena sidan ska det sitta som ett handtag. Och det kan du också få göra nu. Då har jag valt samma tyg som jag har på själva borden på framsidan. Man viker på mitten, stryker den. Viker in ytterkanterna mot mitten och stryker till. Och viker över den. Och här ser vi då en stickning runt om alltihopa på alla sidorna som man får snyggt. Gör vi så länge. Fortsätter vi strax.